Ja, vi befinner oss nu i en miljö bekant för samtliga universitetsvärlden, nämligen ett bibliotek. Och som vi alla känner till, om vi använder en bok eller en artikel i undervisningen, ska man då referera det, så refererar man till författaren och tidskriften. Men om du vill använda ett filmklipp eller en video i undervisningen, vad gäller då? Se här kommer faktiskt Brian som av en händelse. Vi kan göra det här lilla experimentet. Jag ger honom telefonen, ber honom ta en bild. Och då inställer sig frågan, vem äger nu den här bilden? Är det jag eller är det Brian? Ja, faktiskt är det så då att det är Brian, trots att det är min mobil, så är det han som har vidrört avtryckaren som äger bilden. Det tycker jag är lite häpnadsväckande, men så är det. Och då finns det bland annat något som heter då ideell upphovsrätt. Och det betyder, vill jag använda den bild han har tagit i en undervisningssituation, så måste Brian anges då som källa. Och Då kommer vi osökt in på vad gäller för rättigheter om du vill använda då foton eller filmer från webben. Jo, genom att använda Creative Commons-licensierat material. Och I den här modulen får du lära dig mer om upphovsrätt och Creative Commons. Och också kommer du innehålla tips på vad du hittar Creative Commons-material samt hur du refererar till detta. Stort lycka till!